Vi som då är KB-elever, vi ska ju leda flera grupper sen då ju. Hur gick det för er? Det gick bra. KB-elev är en rekryt som är uttagen på, som plutonsbefäl. Som har 15 månaders värnplikt. Alla KB-elever ska utbildas till chefer på ett annat sätt. Ni har det framåt. Man har mognat en del. Så fort man lägger sig ner så bara däckar man ju direkt. Det måste vara den här tempoväxlingen, jävlar anamma. Nu vill jag vinna. Alla här är ju tävlingsinriktade, misstänker jag. Alltså, vi har ju stegat de här människorna på ett sätt som jag aldrig har sett innan. Det är utmanande att hitta sitt ledarskap. Till dem, kom igen, nu kör vi det här. Det här ska vara färdigt då. Kom igen, pusha på varandra. Lägg av sju! Jag har ju lärt mig mer än vad jag trodde jag kunde lära mig. Men det säger ju något om hur duktiga de är och hur villiga de är att lära sig.